Pernilla chockar alla. Här avslöjar hon namnbytet efter bröllopet. Pernilla Wahlgren har fått sig ett nytt namn. Med strålande sol och pastell som tema red Pernilla Wahlgren in på en svart häst iklädd en vit bröllopsklänning. Det hade blivit dags att säga ja till sin kärlek Christian Bauer, för andra gången. Kändisar bland gästerna. Och när en av Sveriges främsta tv-profiler gifter sig är det föga förvånande att det också sitter en hel del kändisar i publiken under vigseln. Några av dem var Peter Jöback och festfixaren Mikael Bindefeld. Men även kändiskocken Stefano Catenacci, som lagade maten till prinsessan Madeleines, var på plats. Och ingen mindre än Anna Kinberg Batra stod som vigselförrättare. Gästen om Pernilla och Christians bröllop. Av uppdateringar på sociala medier att döma såg dagen ut att bli alldeles, alldeles underbar. Knappt ett öga var torrt när brudparet fick säga ja till varandra igen. Lyckan var total när alla dansade ut från ceremonin för att bege sig vidare till bröllopsfesten. Annons. I en intervju med Expressen ger Mikael Bindefeld sina tankar om dagen. Det var otroligt fint och väldigt rörande att se dem avge sina löften till varandra. Att se brudtärnorna bana vägen för Pernilla som kom inridande på en svart häst är utan tvekan det absolut vackraste jag sett på något bröllop. Pernilla förvånar, med namnet. Det var en fråga som Pernilla höll tätt kring i dagarna som ledde upp till bröllopet, den om namnet. Tidigare har hon bekräftat att hon absolut inte kommer ta bort Wahlgren. Jag har inte bestämt mig helt hundra, men kanske att jag lägger till Bauer. Men inte att jag byter efternamn, det kommer jag aldrig att göra, har hon sagt till Aftonbladet. Och efter vigseln stod det klart. Pernilla Wahlgren heter numera Pernilla Wahlgren Bauer.